Jag har en sån här bild av mig själv som när jag var i Grisslehamn, när jag var liten. Och så hade jag såna massor med drömmar. En av drömmarna var säkert det här. Att det finns en liten kille i mig som ville så mycket av det här. Alltså han som drömde om det, han fick gå upp som Bergmanstjärna uppför den röda trappan i Cannes. Tänk om han hade vetat det när han var i Gislehamn och låg där på bryggan. Att liksom någon hade sagt, det ska du få göra en gång, det ska jag se till. Christer Henriksson, fiskarsonen från Grisslehamn, är en av våra allra största skådespelare. Han är gift med Cecilia Nilsson, också hon skådespelare, och har tre barn. Till Cannes åkte han i våras med filmen Trolösa. Manus, Ingmar Bergman, regi, Liv Ullmann. Christer Henriksson spelar en regissör som inleder ett förhållande med sin bäste väns hustru. Grejen var att när man gick upp för den där röda trappan så var det häftigare än drömmen. 500 paparazzi som står. Du upplever inte så att du blir fotograferad, utan det känns som att du blir offentligt röntgad. Nu är jag filmstjärna för hela 10 minuter. Och så här känns det att vara filmstjärna. Men jag skulle aldrig vilja vara filmstjärna på sånt där Hollywood-sätt. Alltså, för jag skulle aldrig stå ut med det. Men varför skulle du inte stå ut med att vara en sån stjärna? Nej, men jag tror att jag har för stort behov av ensamhet. Alltså. Jag tror jag har för stort... Dessutom är jag alldeles för svensk. Det tror jag det är ett jätteaber för mig. Att det är liksom att jag... Alltså bara när jag... Jag har försökt filma Köpenhamn några gånger. Alltså det går liksom inte. Jag måste åka hem. Jag kan inte vara på hotellrum. Det här med, man är också, när man spelar, man är ju så beroende av sitt språk. Det är det ena. Det andra är att den världen alltså är... Jag är bra, alltså... Tidigare, alltså jag är ju rätt bra på att ljuga. Det måste man vara i det här yrket. Men jag skulle aldrig kunna ljuga så. Du har så enormt många argument mot varför det skulle vara omöjligt att göra en internationell karriär. Så många så att det känns som att du har tänkt på det väldigt mycket. Du menar att argumenten känns som att jag liksom på något sätt vill, och så sitter jag och högt och säger att liksom, jo, men så kan det kan vara så att jag känner liksom att synd, men jag är för gammal, så nu är det där passé, så nu måste jag liksom göra om det här till någonting annat. Nu måste jag säga att fan, det går ju inte, när det skulle jag aldrig vilja och så vidare. Och det kanske äger sin riktighet, att liksom att hade jag varit yngre. Men är det inte någonting sorgligt i det och inse det? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker också att det finns någon befrielse i att ibland kunna känna en viss befriande uppgivenhet inför saker och ting. Så att liksom, alltså tidens tand, det där är inte för mig längre. Utan nu är det här. Det andra är ju på något sätt liksom det där. Alltså det blir sådana där implantatfenomen på något sätt. Att liksom hela tiden försöka hänga med det som alla andra gör. Att liksom inte... Implantatfenomen. Ja, men det är det här som alla håller på med. Alltså implantat? Implantatfenomen. Nej, men du vet va? Att liksom det här hela tiden som finns ju. Som på något sätt att liksom... Man hela tiden ska vara ung, man får inte ha mage, man hela tiden ska vara i shape som en liksom 30-åring. Det där när du åldras, när du, alltså du blir tyngre i kroppen, du sjunker ju på något sätt. Men det har ju också att göra med en mental sak, att hela du sjunker. Alltså det har att göra liksom på det sättet. Men du sjunker för... Nej, men samtidigt är det också så att du på något sätt botten, alltså du åker mot. Nej, men du blir tyngre, och det är ett jävla behag i det, tycker jag. Du ställde en fråga till mig förut om Trolösa. Ja. Nämligen. Jag ställer den här frågan till dig, att du får ljuga hur mycket du vill för mig.
Men nu ber jag dig vara uppriktig. Du har sett Trolösa. Tyckte du att jag var tjock? När man ser en film så är det ju så. Det enda jag ser liksom det är att fan, jag är för tjock alltså. Vad kunde jag inte ha bantat? Jag kunde väl gått ner. Jag kunde inte ett liv ha sagt liksom du ska bara kalsonger på dig. Jag kunde liksom ha gått Viktväktarna en gång till, va? Jag kunde ha tagit flygvärdinemetoden eller du vet, kolhydratmetoden. Men du sa att så ser du på folk överhuvudtaget. Du berättade om kan. Hur var det kan? Uma Thurman såg jag och hon såg ut som hon hade anorexia. Nick Nolte såg ut som att han ligger i en sån här muskelapparat. Han går på gym alltså 8 timmar om dagen. Alltså det är inte ens tvättbereda vi talar om alltså, utan det är liksom måste vara diet och tvättbereda hela tiden alltså. Fruktansvärt vältrimmade kroppar alltså. Och varför jag? Ja men jag är ju lite så sjukt på det, men det är därför att jag, nej men det är alltså att jag alltid har problem med det. Alltid har problem med min vikt. Att jag liksom, jag äter liksom, tar en chipsbit och går upp 8 kilo, det är inget roligt alltså. Men skulle jag leva som jag ville? Skulle jag leva som jag ville? Äta 3 gånger om dagen som varje person gör. Frukost, lunch, middag och ta en kvällsmacka. Och inte ta en promenad varenda dag utan 2 gånger i veckan. Då skulle jag väga 115 kilo. Det är så. Så jag måste träna igen för att överhuvudtaget ligga på någon slags anständig nivå. Men det har jag varit sedan liten. Du brukar säga att när du var liten så var du fet, ful och uppnäst. Men, det tror inte jag på. Nej, men synd att jag tar korten här så skulle jag kunna överbevisa det. Alltså. Nej, men jag var jättefet alltså. Och sen hade jag en jätteuppnäsam, det har jag ju fortfarande. Men den finns. Men när jag började acceptera den så gick den ner. Alltså den... när jag gick på... jo, men jag började tänka så liksom att nu får jag ge fan i det här. Alltså med liksom att jag har uppnäsa, utan nu får det vara. Och sen plötsligt så gick det något år så tittade jag liksom själv i spegeln. Och så såg jag liksom på något sätt att den hade precis som på något sätt... När jag slutade sätta press på den så var det som att den liksom kunde lugna ner sig själv lite. Men det låter lite som om du koketterar med det här att det är härligt att åldras. Det är härligt att se det kroppsliga förfallet. Det är liksom en mognad. Och det, men å ena sidan så är du jätteorolig för att jag ska tycka att du är lite överviktig i Trolös. Och å andra sidan så säger du att det är härligt när det börjar. Jo, men det är som också säger, man får aldrig ihop det alltså. Man får det allihop det. Alltså, nej, men det är klart att det är motsägelsefullt, men det gör ingenting. Jag tycker så i alla fall. Men grejen är att det är inte koketterande, men vad det kan låta är lite oskuldsfullt. Därför att jag vet ju också att med ålderdom följer någonting annat som jag inte känner till än. Och det är liksom på något sätt när det blir, alltså, när det blir smärta och gikt och när det blir tillkortakommanden. Om man kommer i någon djup depression som man har varit några gånger. Då börjar jag fråga, då har jag frågat mig själv, har livet någon mening? Finns det någon mening med livet? Men inte så länge när jag mår bra. Vad är det som har varit så smärtsamt då? Ja, jag hade för några år sedan så hade jag en sån där ond cirkel som började med att jag aldrig fick reda på vad det var. Alltså, som började med en otrolig sömnlöshet. Jag sov inte på ett halvår. Och det fanns inga sömntabletter som bet. Jag kunde aldrig sova. Och blev alltså så desperat av det så att jag till och med gick upp på Södersjukhuset och bad om att de skulle lägga mig narkos i alla fall en helg så att jag bara fick komma bort ett tag alltså. Det var väl utbrändhet tror jag nog att det var egentligen alltså. Nu säger man att allting är utbrändhet. Ja, det är jävligt tjatigt att säga det. Ja, det är jävligt tjatigt att säga det. Men
Så jag säger sömnlöshet. Jag blev sömnlös. Och i och med det att jag blev sömnlös så hade jag liksom ingen motståndskraft längre. Och då började det surra. Och jag vet inte om det var tankar, verkliga tankar eller overkliga tankar. Men det blir ju spöken som uppstår. Och då kände jag, alltså då kunde jag känna så här att... då ville jag dö. Alltså det kunde jag känna liksom... Tills det vände. Det kan jag inte förstå alls idag. Att jag tänkt om tankarna. Men när jag säger det också så måste jag säga någonting annat om det. Därför att jag är lite sådär besatt av att vara skådespelare. Alltså jag tycker att det är ett fantastiskt yrke. Så ibland så är det sådär att när jag får en sån känsla av depression. Då vet jag att här skulle jag kunna vända på halva vägen. Men fan... Alltså, vi tar det helt ut alltså. Får se, för det här kan du använda av någon gång. Det här kan du. Och det har jag haft användning av. Så när jag har varit sån här, det finns ett litet sånt där drag som kan vara lite farligt där. Alltså att jag kan liksom också suggerera mig vidare för att jag helt enkelt är nyfiken på det. Vet du vad jag kom att tänka den där gången när du ringde från Malmö? Du skulle göra något på tv. Du ringde från replokalen. Flygplatsen. Ja, från flygplatsen. Ja, jag ringde från flygplatsen. Jag stod där och blödde innan jag skulle iväg till studion. Men jag ville säga hej till dig först, för jag tyckte det var viktigare än att ha ont. Mm. Och då andades du... häftigt. Så här. Och så sa du, ska vi andas tillsammans? Eller sa du, ska vi andas häftigt tillsammans? Hur kommer det sig att du, fiskarson från Grisslehamn, har fått gestalta de två verkliga giganterna inom svensk litteratur och drama, Lars Norén och Ingmar Bergman? Lars Norén i Löven i Vallombrosa. Du säger Lars Norén och Ingmar Bergman. Jag säger det inte. För jag vet inte om det är Ingmar Bergman. Deras alter ego. Nej, okej. Okay. Nej, men alltså jag bara säger, det är en sån här princip som jag har, att alla spekulerar om det där. Jag som skådespelare är den enda som inte gör det. Både i den här Lars Norén, Löven i Vallombrosa och trolösa då. Man kan ju inte spela någonting som man inte är, som man inte har. Och så, man behöver inte nödvändigtvis ha gjort erfarenhet av alltihopa, en personlig erfarenhet, men man måste ju liksom på något sätt ändå kunna i en situation ha beredskapen att kunna gå in och vara så. Jag tror de flesta som begår liksom handlingar, du vet när man läser om krigsförbrytelser och alltihopa sånt där, så tar ju de flesta väldigt avstånd och ser dem som såna väldiga odjur och sånt där. Vilket jag ju inte alls gör, för att jag känner att det där skulle jag nog kunna gestalta på film. Alltså finns det i mig. Alltså kom. Du kan inte ligga där. Nej. Nej. Kom. Du ska få min jacka. Det är där. Är han feber? Rätt. Men du sa, du talade om Veranda för en tenor. Du sa i samband med den inspelningen att du tyckte att det hade varit väldigt svårt. Din pappa hade dött och du skulle själv gestalta
en döende man, att det kunde kännas obehagligt att du liksom snyltade på hans död. Om man härmar sånt här, det kommer straffas i slutändan. Det är att du kommer få en ännu jävligare död själv alltså. För så där kan du inte hålla på. Jag blev rädd på något sätt att jag skulle göra liksom ett nummer av hans lidande. Förstår du? Det är ju inte snyggt så att säga, va? Men å andra sidan så lärde vi med det med någonting annat också, därför att det är, alltså ska det vara bra så måste det kosta, och det måste kosta så mycket, och du måste i det ögonblicket våga vara så hänsynslös, därför att så är det ju när man håller på med det här yrket, att man kommer ju större insikt man får om det, ju större motvilja mot yrket får man. Och man blir benägnare att utöva det mindre och mindre. Fast samtidigt så blir chanserna att man ska bli bra mycket större. Alltså det står i direkt relation till motviljan egentligen. Därför att det gäller att om man ska gå igenom på en bioduk eller på scen, så måste man säga så här, begagnas av det. Och det tyckte inte jag förut när jag var yngre som skådespelare, så tyckte jag att det var jättekul att få spela. Då hade jag tyckt det var kul att få spela död, var kul att få spela att man har cancer. Var kul att, därför att min erfarenhet av det, min personliga erfarenhet av det var så liten. Och sen när man har liksom då blivit, när man gör alltså en film till exempel om, som Trolös om skilsmässa, när man plötsligt har varit i det själv. Och trolös själv. Så blir ju det mycket svårare för en. Och motviljan blir det mycket större. Att liksom också rädslan för att göra det. Därför att det blir så jävla taffligt om det sen blir dåligt, va. Då har man stått där. Alltså då känns det verkligen som att man har dragit ner brallorna. Så var man inte ens bra. Men man liksom stod och sålde sig själv och stod och till och med sålde vad man har fått av andra. Och så blir det inte bra. Det blir inte ens till gang för en publik. Utan det blir bara ett sömnpiller alltihopa. Och då känns det jävligt förutmjukande. Alltså förnedrande. Men i de ögonblick när det blir bra så är det värt det. Faringer. Okay. Annars är det väldigt... Då tar vi en till. Sådär. Kan vi ta den? Vi tar en till. Just det. Åh, varsågod! Okej, jag vill i alla fall ha... Nej men gud! En nu bara. I den här filmbranschen, teaterbranschen, så blir det så mycket som blir förhöjt, intensivt, häftigt, kul. Mm. Och det intensiva mötet med en regissör och skådespelerska, framförallt, jag vet inte hur många gånger man har hört om det och alla känslor som uppstår. Så det är rätt naturligt att skådespelare faktiskt upplever mera känslor med flera människor. Visst, det är riktigt som du säger, skådespelerska och regissör framförallt. Men det är också väldigt lätt att det där är ju en relationer som man också får, man får inte glömma att man speglar sig i varandra på teatern. Och det gör man inte. Eller borde inte göra i alla fall. Man får se upp med det, att man inte gör det i livet. Att man i relationer sitter och speglar sig i varandra. Okej, du är framgångsrik, jag är framgångsrik. Och vad fina vi ihop. Och du är snygg och jag är snygg. Och liksom, vi är bra, du är bra rollen, jag är bra rollen. Och jättebra par. Och nu går vi ut och visar oss. Det där åkte jag, jag menar, har jag åkt tid på själv ju. Jag menar, delvis sånt alltså, som har varit anledning till tidigare skilsmässor. Du har själv talat om när du har haft en kvinnlig regissör, alltså det här när man lämnar ut sig själv så mycket till en annan människa, så uppstår det någon slags erotisk. Ja. Jo, det är väldigt skönt, och framförallt tycker jag få, ja, väldigt skönt framförallt för att lämna ut sig till en kvinna.
Alltså till en kvinnlig regissör. Då uppstår en slags... erotisk. Det finns ingenting i det här yrket som inte har liksom... Alltså, om det aldrig uppstår. Om tänkbarheten, möjligheten... Inte ens när jag pratar med dig. Om den inte finns... Att man måste kunna tänka tanken att... Jo, jag skulle kunna kyssa henne. Då är ett samtal möjligt. Men om man skulle tänka så här... Nej, gud alltså... Alltså hon har säkert jättedåliga... Nej, fy fan, det skulle... Nej, men så skulle man inte... Så, nej, men det finns ju allt... Det finns ju allting sånt här... När man lämnar ut sig till någon... Det är också ett sånt här samtal. Nej, men när man lämnar ut sig så är det så... Om man ska göra det så måste det vara... Det är liksom på något sätt att man ger sin själ lite grann till någon. Alltså för att låta lite högtravande. Men alltså att man vågar vara så osensurerad själv. Som att man känner att det spelar ingen roll om det här blir dåligt. Eller det spelar ingen roll om jag inte är bra. Därför att den här människan ser mig. Och gillar mig någonting. Som jag inte behöver bry mig om. För det har hon eller han redan sett. Så jag behöver inte bry mig så mycket om vad jag säger nu. Eller jag behöver inte låta så jävla klyftig. Jag behöver inte ens spela den här scenen bra. För den här människan, Liv gillar mig i alla fall. Då kan du bli bra. Vad sa du? Då vände han sig mot mig och... Skulle du vilja älska med mig? Nej, men... Snälla lilla David. Vad är det skönt att vilja det ska gå till? Tack för erbjudandet. Det är faktiskt alldeles för sent påtänkt, för jag ska upp tidigt imorgon när Isabel ska i skolan och så har jag sminkprov och så ska jag repa halv elva. Nej, men då föreslår jag att vi sover på skilda håll alltså. Jag tycker på ett sätt inte om att bli kär, för jag tycker det gör så jävla ont. Så ibland så skulle jag hellre vilja vara utan det. Därför att det väcker ju väldiga... Alltså jag tycker att det... Man talar ju alltid om kärlek som lycka och sådär va. Men ofta så gör det ju ont i hjärtat, för man blir ju också så orolig. För så, man blir så jävla rädd tycker jag när man blir kär. För att den personen ska försvinna eller för att man inte själv ska räcka till. Eller att man själv ska också rädda för sig själv, att man själv ska bli övergiven och inte älska tillbaka och så vidare. Och blir man kär vid fel tillfälle? Jag kommer ihåg när du spelade den gråtande ministern. Så sa du att... Jag tror att man blir kär vid fel tillfällen. Jag tror inte att du går och blir kär. Om du lever ett bra förhållande. Så kan jag inte... Alltså den erfarenheten har inte jag. Så tror jag inte du liksom går ut genom dörren och blir kär utifrån ett bra förhållande. Då finns det någonting i det förhållandet som redan har börjat. Och då kan liksom den kärleken oftast vara som en räddning för att ta sig ur det förhållande som redan är dåligt. För du klarar inte av att säga det. Och då blir det en genväg att säga att du blir kär. Men oftast har det förhållandet som du sen går till väldigt små möjligheter att överleva. Därför att du måste vara klar med det tidigare. Nu låter jag som en sån här billig terapeut. Jag tror att det är så. Jag tror inte liksom man blir inte kär mot sin vilja. För mig får du vara hur som helst. David. Men du vore så förbannat klumpig och krånglig. Ibland är vi gränsen för det komiska. Fast ingen skrattar. Allra minst jag själv. Och så är jag så helvetes misstänksam. Jag litar inte på någon människa. Det går att ha tillit. Ja, det gör det. Till en annan människa? Ja.
Nej, men alltså, jag förstår att liksom, när du säger det så tänker jag liksom, jag har tillit, men jag menar, om jag levde i ett förhållande, alltså om när jag lever i ett förhållande, liksom, tillit innebär ju inte liksom på något sätt att jag utgår ifrån att den människan inte kan svika mig. Det ingår ju också i tilliten. Tilliten är då att den människan talar om det. Det är ju tillit, men tillit kan ju inte vara liksom på något sätt att ingen får svika mig eller ta en annan väg som inte är min. Jo, men det är ju rätt ovanligt. Det är ju rätt ovanligt även det, så att säga. Att någon sviker och berättar att den sviker. Det vanliga är ju att det händer som i filmen Trolösa till exempel. Att man sviker och håller jävligt tyst om det. Nej, jag tror... Nej, alltså det... Man inväntar väldigt tillfälle att säga det. Alltså man kanske inte liksom, man måste invänta tillfälle att säga det. Men alltså, jag tror inte man kan ljuga hur länge som helst. Så det tror jag, för det tycker jag verkar som ett jävla bedrägeri. Alltså. Men, hur länge kan man ljuga? Alltså om man lever i ett bra förhållande, så tror inte jag man kan ljuga länge alls. Jag menar, tycker jag var väldigt konstigt om man levde i ett bra förhållande och kvinnan låg med en annan man samtidigt och jag inte kände det på liksom hennes kropp, så skulle det inte vara ett bra förhållande. Det skulle betyda att jag inte kände henne. Det skulle betyda att jag inte var van med den kroppen. Det känns ju omedelbart. Det måste ju kännas omedelbart att en annan har varit där. Det är ju alltså det där, det alltså den animaliteten finns ju kvar hos oss på något sätt, alltså. Det är alltså det, jag kanske är godtrogen, men det är få som kan ljuga för mig. Jag längtar efter dig. Jag förstår att jag längtar efter dig. Jag längtar efter dina bröst. Jag vill ha dem i min. De är patetiska. De är underbara. Ljuvliga. Gud. Vilken vacker klänning. Tycker du? Mm. Den har jag köpt på indiska. Måste du vara rädd om? Då ska jag vara rädd om. Om man ser på din bransch, så är väl det den bransch där det syns tydligast, inte bara hur åldrande kvinnor försvinner och hur fula kvinnor överhuvudtaget inte finns, men också hur de framgångsrika männen väljer mycket unga kvinnor, även privat. Jo, men det är klart att det ligger någonting bakom det. Det här är alltså, jag känner också, jag blir livrädd för såna här diskussioner, för rätt som det är så säger man en groda som man inte har menat, va, och sen får man liksom så säger man fel. Ja, och i Sverige man, får ja, man inte ge för fel. När man precis diskuterar det här, va, kvinnor och män och liksom så här, så blir man kallsvettig, för det är så lätt att man liksom halkar fel, va, och jag har gjort det några gånger. Och så är det någon kvinnlig journalist som sätter klona i en, va, och ruskar om en krönika dagen efter, va. Men är det så? Ja. Känner du krav på att du måste ha rätt åsikter? Nej, inte rätt åsikter. Men nej, inte rätt åsikter. Jag är rädd för att säga någonting. Nej. Du är rädd för att ha fel åsikter. Nej, ja, just det. Jag har fel åsikter. Nej, jag är rädd för att säga någonting som halkar. Jag är rädd för att säga någonting som jag faktiskt inte menade. Och som liksom sen är ute och snurrar vidare. Klockan är slagen. Den är närt. Lägg av nu, Hoffman. Borde jag inte få veta något? Ja. Hur gammal är Conny? 7? 8. Och revisorn?
Byrån på dagen, teatern på kvällen. Teater. Statist. Med en påse över huvudet. Hon ingår i en kör och är oersättlig. Du är väldigt bra på att se så här utvakad och... Inte präktig. Inte präktig. Opräktig. Du är väldigt bra på att se totalt opräktig ut. Ja, men det är väl också så att jag har blivit tvingad till väldigt mycket. Alltså jag har blivit tvingad till balans. För att inte, jag menar, som jag en gång levde. Jag menar, så hade jag ju liksom, det var ju både liksom det ena och det andra. Du söp för mycket, du rökte för mycket, du svek för mycket. Jag svek för mycket, jag gjorde allting det. Och jag kände att liksom på något sätt att jag tror, och det är väl, och det är sådär liksom med missbrukarnaturer. Alltså då talar jag missbrukande natur på alla plan. Nu är jag inte alkoholiserad. Det är inte, vilket jag har trott att jag har varit. Men nu kan jag det. Alltså jag kan ta ett glas, jag kan ta två glas, jag kan sluta. Men alltså förut så var det inte så, utan det bara liksom åkte iväg. Det var liksom fem flaskor eller ingenting och så vidare. Va? Men det där finns i mig på alla plan. Alltså det finns ett lätt maniskt drag. Det fanns ju också tidigare när jag jobbade. Antingen jobbade 24 timmar. Eller också inte jobba alls och bara ligga i en säng och förfalla till depression. Och då tror jag att, liksom, att det där när man försöker då reta upp en balans så är det säkert så att liksom, man får betala det med att man kanske blir lite präktig för att kunna liksom gå rak hem. Vad gör man när man som du har, du har ändå haft enorma framgångar de senaste åren och vunnit guldbaggar och... Fått åka till Cannes och gjort Trolösa nu här senast, manus av Ingmar Bergman. Infinner det sig inte då en sån här fråga, men vad ska jag göra nu då? Ja. Och vad gör du då? Jag vet inte. Nej, men det där är ett, alltså det där är ett krux, det, alltså... För jag tog tjänstledigt från Dramaten förra året. Och då gjorde jag det med att liksom... jag blev så förvånad över det där, för att jag tänkte så här... Om jag är borta 3 månader så kommer jag börja längta som fan igen. Alltså, jag kommer inte kunna vara utan det, va? Men sen när man är borta en längre tid också så märker man liksom hur lång tid plötsligt så börjar... Börjar man tänka själv. Det låter inte klokt när jag säger det, alltså. Plötsligt inser jag att när man jobbar på en institution så ligger inom varje institution en mängd koder som du börjar rätta efter, som inte är synliga, som du faktiskt börjar tänka efter. Du börjar omedvetet formas efter de koderna. Och sen har jag varit intresserad av att skriva lite grann och varit intresserad att haft en väldigt stor respekt för det här med regisserandet och så vidare. Och så har jag liksom uttalat det då för folk att jag kanske skulle vilja börja regissera sånt där. Och så började folk som hörde det börja söka upp mig för det. Och då märkte jag också så där att jag hade blivit så... Att jag började tänka så här liksom, men regissera, ska jag då hitta på en pjäs själv? Ska jag då... Börja tänka ut vilka ska göra. Alltså jag märkte plötsligt hur snöpt jag hade blivit i skallen. Att jag, alltså som skådespelare så är du så van med att du kommer till, inte dukat bord, men att du blir förelagd hela tiden. Jag hade helt sluppet att se det. Jag hade återigen vilja ha varit lite... Haft den oskulden kvar och säga att det är ett väldigt ansvarsfullt, och det, för det är det ju, men alltså det är ett väldigt sånt kreativt. Och plötsligt kände jag så här, men fan vad mycket jag har snöt på grund av att vara skådespelare. Så kände jag liksom att så många andra egenskaper hos mig som liksom aldrig har blivit, ja. Okej, okej. Varsågoda. Det blir mätta, hoppas jag. Jättegott. Titta! Imorgon är det inte den där. Imorgon. Ja, men det låter som...
Har du glömt det? Nu går han lite längre bort. Ja, alltså, ja, men det här är inget bra. Vi kan inte använda det här fallet, men låt dem... Eftersom det är sista scenen så försöker jag vara ihärdig. Vad säger du nu? Nej, eftersom det är liksom... Det är så här. Det här är ganska bra. Och det här kan man sända. Det går att få det bättre. Och nu tar du sabbatsår i Paris? Ja, det vet jag inte. Det verkar komma ut för. Det blir något annat. Jaså? Jag åkte till Paris och jag insåg, du har talat om tidigare, så har du nu påpekat att jag låter romantisk på vissa punkter och sådär, men och där kan jag nog ge dig rätt. Att det där var jag liksom, jag såg mig själv i Golovar som baska. Jag tänkte, nej men Kristin, det var på 60-talet. Det var på 60-talet, det är passé. Det är borta liksom. Hur var det nu då? Nej men nu var det liksom, jag tänkte, vad fan gör jag här liksom? Vad fan gör jag här? Varför sitter jag i Paris för? Nej men jag hade, alltså det var sådär liksom, när jag läste, alltså du vet, alltså... gymnasiet va. Du vet det här basker, Gunnar Ekelöf och de satt där och drack sig fulla på dagen och sen så gick... Men det lät jättebra, du hade utläggat för mig hur bra det var att du och inte kunde franska. Och Kjell SGK gick förbi och tänkte jag, då åker jag dit och sitter där också och röker och skriver lite dikter. Sen så insåg jag, tänkte jag, det här kan jag väl lika bra göra i Stockholm. När jag tittade tillbaka på vad jag har gjort, då tänker jag alla, så det här med teater tänker jag aldrig på. Åh, jag spelade den rollen, eller jag gjorde det, eller jag gjorde det, eller jag gjorde det. Det jag har gjort, det är 3 barn. Det gjorde jag liksom. Och det finns. Du verkar väldigt rädd för när jag har någon gång har sagt att du är mogen eller... Jag behöver inte ens komma i närheten av ordet präktig, så blir du väldigt upprörd. Det tycker du inte om. Är det, jag menar, du vill ju vara en mogen man, antar jag. Nej, det har jag inte sagt. Nej. Annars tänkte jag fråga, hur blir man en mogen man som ändå är farlig? För det är kanske det som är tråkigt med att vara mogen, då är man liksom just präktig. Ja, alltså ja. Nej men jag tycker det låter jävligt tråkigt. Alltså det är bara det låter jävligt tråkigt. Alltså, nu har jag fått ordning på grejer här och liksom det här. Nej, jag tänker aldrig skilja mig. Nej, utan det är, nej, vi är frugan och jag har det bra liksom, vi ska på Sverige. Och framförallt att så är det ju inte, därför att det snarare skulle vara jävligt lögnaktigt. Du säger ju väldigt mycket saker som jag tror framförallt kvinnor blir väldigt glada att höra. Du låter liksom väldigt vettig och som en liksom klok. Tråkig. Du låter som att säga tråkig. Tråkig, vettig och tråkig. Det är ju så här att jag har en lätthet för att uttrycka mig. Och jag tänker. Och jag tänker okej. Sen är det så här att jag lever ju inte alltid efter mina motton. Så det är ju jättebra att Cecilia inte är hemma då. Alltså, Tobias var ju sjuk i morse och då var det så här att jag fick ju sån där jätteklump i magen, för jag tänkte, nu kommer Cecilia hemma så kommer hon sitta i rummet intill och höra vad jag säger. Och då vet jag att alltså, hon kommer säga, jeez, och han pratar och han pratar. Det är väl lätt att bli oerhört självupptagen i ditt jobb? Det verkar så, eller? Nej, men jag antar, alltså, om man är en skådespelare som måste hålla på med sig själv hela tiden och som är utsatt för recensenter hela tiden och påpassad av publiken hela tiden, så klart att man blir väldigt medveten om sig själv och eventuell kilos övervikt och andra eventuella skavanker eller fördelar. Det måste vara väldigt lätt att bli otroligt fixerad vid sin egen person. Nej, men det där är inte, det var väldigt, alltså kan så var det så där när vi jag får titta på alla, när jag kom till flygplatsen, för att dra en kan historia, så fick jag sån här, för då stod en sån här limousin och väntade på
på flygplatsen. Och sen hade den sån här flaggor som de har på statsbesök som skulle köra med till Cannes, va? Och så satte jag mig där i limousinen och redan när jag satte mig så tänkte jag fel, för jag satte mig framsätet och tänkte att det är fel, va? Och sen så körde vi in där, så börjar Lena och Rickard vara med också, så börjar vi prata med chauffören och det kändes också, nej men det här är liksom, det här är fel, va? Vi ska inte prata med honom. Men sen var det roligt, och han var lite besvärad lite grann av att vi pratade med honom, för vi var ju liksom så där, vi var ju celebriteter som skulle komma, va? Men så kom vi in på den här, körde in på croissetten, och då sa han så här liksom, han visade oss då, det här är alltså croissetten, va? Och det är den här berömda croissetten. Och då var det sån här kravallstaket som gick, va? Och där stod ju folk så här liksom, tittade in i bilen för att de skulle se vem kommer nu. Vem kommer du för att skratta på sen? Och jag tänkte tvärtom, för jag tänkte, och det här är croissetten, det här man kan se kända människor. Så jag satt också där och tittade. Jag tänkte, vad säger Katrin den Nöbster? Och då säger den här chauffören så här. Well, so I said, sir, you're not supposed to look at them. They are supposed to look at you because you are the star here.